han ställs mot Phoenix. Askia är vitt mot Hercules. Väldigt bra fart på Askia. Mm, byter kant direkt och utmanar Hercules. Och så går det väldigt, väldigt fort för Johan där. Kör mycket i sidan och sticker iväg. Han bara smiter in för 5 poäng. Lurade faktiskt. Hjälpte Askia till så att Johan fick sina fina 5 poäng. Bra gjort. 5-0 till Johan i detta nu. Askia börjar närma sig toppen, men där uppe är Hercules just nu. Och stänger till. Väldigt bra rörlighet på båda utmanarna. Vi ska se vad Johan kan göra den här gången. Har redan 5 poäng. Phoenix gör det en kamp för att stänga till. Men de samarbetade jättebra för att se om de kan få åsnappan. Oj, kolla så kvick han är! Ruckigt snabb! Vilken stuntman! Vilka snabba fötter han har, Johan. 10 poäng redan, 20 sekunder kvar. Askia fortfarande nollad även om han har sett bra ut. Ja, det har han faktiskt gjort, men inte riktigt fått det lilla greppet. Inte lika snabb som Johan. Johan med 12 sekunder kvar och titta så tvickar det! Ingen hänger med, Niklas! Wow! Har vi aldrig sett förut. Det är grymt bra gjort. 15 poäng. Ah. Ja, Johan krossar alla i den här pyramiden. Ja, det hade jag aldrig kunnat gissa från början.